Ja, vi står här i paus Sparbanken Arena. Tyvärr ligger Hammarby under med 0-2 mot Villa Lidköping. Och den här turneringen i Svenska Cupen, ja, vad säger man som supporter efter insatserna? De har ju lite att jobba på, men samtidigt så ser man ju att de har inte kört så mycket på stor plan. Det finns inte tajmingen och åkningarna och på stor plan. Man har ju tränat mycket på hockey, hockeyring, så att det kan bara bli bättre. Det håller jag med om. Är det första gången du är och ser Bayern i Svenska Cupen? Eller har du... Vi var här förra år också och såg. Så att... Hur kul är det att åka ner och följa en Bayern en helg så här? Nu har ju resultaten inte gått vår väg, men är det någonting ni kommer fortsätta med, tror du? Alltid kul att följa Bayern, oavsett hur det går. Jag kommer alltid följa dem. Ja. Så det kommer vi göra. Ska du upp till World Cup i Sandviken? Nej, tyvärr. Inte i år. Så att, jag hinner tyvärr inte med, men resten av grabbarna ska åka upp. Så att det blir en... Det är en klick från IK Pluntan och Bayern som kommer vara på World Cup också. Coolt. Siggestam då, det är en lång säsong som väntar där också med, tror vi har 8 fredagsmatcher. Hur kul ska det bli? Ja, det ser vi verkligen fram emot. Som sagt att det blir mycket fredagsmatcher och kommer dra förhoppningsvis mer publik. Ja. Så att det behövs. Ja. Bra, men vi avslutar det helt enkelt och hoppas på en bra höst. Tack så mycket. Ja.